Hej, jag heter Per Bjurman och jobbar som popskribent på Aftonbladet. Jag hävdar och har alltid hävdat att Leksands IF är större än livet självt. Varför? Jag tycker egentligen det räcker med att säga Bröderna Abrahamsson, Mats Åhlberg, Dan Söderström, Dan Lavlåten, Pio Brasar, Kjell Brus, Hans Jax, Jura Olsson, Roland Bond, Lillmele, Roland Eriksson, Göran Högosta, Jarmo Mäkital och Ivan Hansen, Ulf Samuelsson, Jonas Bergqvist, P.O. Karlsson, Kjell Samuelsson, Magnus Svensson, Thomas Forslund, Rickard Persson, Niklas Eriksson och inte minst Örjan Lindmark. Det är hjältar större än Keith Richards, Robert De Niro och Seb McKayen tillsammans. Nu ska vi hem till elitserien. Det bara är så. Ända sen jag var liten grabb har hockey varit min sport. Och Leksand är mitt lag och alla andra går bort. Leksand Stars! Ikväll får inget gå fel. Leksand Stars! Vi ska vinna detta himla spel. Ända till gropen hörs vår glada dalasång. Och stämningen stiger under matchen igång. 1-0! Han finte upp en back i bryggan. 2-0! Fast alla mål är inte snygga. 3-0! Ja, Leksand bröder kanske är bäst. Mer mål! Gå vita, gå blå! Go Stars! Go Leksand, go Leksand, go Leksand, go Leksand, go Leksand, go! Hey, go Leksand Stars! Vi har ingen tunnelbana som går under vår.